Sistan då för den här serien. Jag skulle ju förenkla. Jag ska börja med den här första då. Så har jag x multiplicerar med 3. Så 3x. Så får jag x upphöjt till 2. Tar vi nästa. I multiplicerar med 3. Då får jag 3i. Så får jag plus xi. Okej. Dredje. Den multiplicerar med den. Då får jag 6. Och den multiplicerar med den. Plus 2x. Jag vill att särskilja de färgerna. Okej. Det nästa är att vi behöver inte särskilja. Så har jag minus där, därför att jag har minus. Och sen grupperar jag den. Så den multiplicerar med den är negativ 3x. Och den multiplicerar med den är negativ x upphöjt till 2. Så den multiplicerar med den är positiv 3i. Och den multiplicerar med den blir positiv xi. Okej. Om vi förenklar, om det finns att förenkla, jo, då har vi x upphöjt till 2. Och vi har ju plus 5x. Sen har vi 5, nej inte 5, 3i plus xi plus 6. Och sen är det negativ, negativ, positiv 3x. Negativ, negativ, positiv x upphöjt till 2. Positiv negativ, det är negativ 3i och sen negativ xi. Okej, finns det något vi kan förenkla? Den är 0. 3i, den där är också 0. Så har vi 2x upphöjt till 2. Och har vi x här nu då, 5x. 8x blir det, 5x och 3x. Och sen har vi som är kvar plus 6.